Det har varit ett dramatiskt dygn i Ryssland. Hela världen följde Wagnergruppens marsch mot Moskva som upprörde igår kväll efter att gruppens ledare nått en överenskommelse med Belarus diktator Alexander Lukasjenko där Wagner soldaterna garanterats säkerhet. Vad händer nu och vad innebär det här egentligen för Rysslands president Putin? Med mig nu för att prata om detta har vi Carl Bildt, tidigare stats och utrikesminister. God morgon och varmt God välkommen! Carl. Ja, det har varit ett dramatiskt dygn, mm. minst sagt. och märkligt. Mm. Hur går dina tankar? Alltså, grundproblemet är ju det att Vladimir Putin har kastat in Ryssland i ett krig som han inte kan vinna. Och det är klart att när man då börjar inse detta i Moskva eller i Ryssland att det finns ingen väg att vinna detta krig så börjar man skylla på olika. Wagnergruppen, som är liksom en samling av råskinn, 50 000 eller hur många de är som Putin har varit rätt mycket beroende av, de skyller då detta på den inkompetenta ryska militärledningen. i mening. Och det innebär ju att alla möjliga typer av spänningar byggs upp i det ryska samhället när man inser den katastrof som landet är på väg mot. Och, eh, på går sin till tillhör de mera burdusa, hårdföra, oberäkneliga och När han märkte att från, från myndigheterna i Moskva började liksom lite, lite hårdare mot honom då slog han tillbaka, och sen insåg han väl att erövra det klarade han inte, och då blev det den här typen av halvkompromisser. Det är ju alls ingen lösning. Vi får se en fortsättning på det här dramat till Rysslands... Ja, vad som nu kan hända. Men bra blir det ju inte. Ja, vad, vad vet man egentligen om den här överenskommelsen? Man vet bara vad som har sagts offentligt. Uh, och Det finns där som är oklart. Det sägs att Prigozjin själv ska bege sig till Belarus. Ja, kommer han att sitta där och spela in videos och göra uttalanden? Eller? Det vet vi inte, men sannolikheten för att han plötsligt går i kloster eller vad det nu är, den tror jag är mycket begränsad. Jag är rätt övertygad om att han kommer att fortsätta den kampanj han har bedrivit mot den ryska militärledningen direkt och därmed indirekt mot Putin. Har han soldater med sig? Blir det en privatarmé för Lukasjenko? Det vet vi ingenting om. Vad händer med alla hans soldater i Ryssland? Eh, delar av dem ska då in i ryska armén, sägs det. Ja, men de som inte går in i ryska armén, vad händer med dem? Vad händer med alla hans soldater ute i världen? som han har? Mycket, mycket som är oklart. Frågorna är många? Frågorna är väldigt många och det är både frågetecken och väldigt många utropstecken. Mm. Men den stora förloraren är utan tvekan Vladimir Putin. Dels förlorar han i och med att han inte kan vinna detta krig. Dels förlorar han på grund av stabiliteten i Ryssland självt, i regimen. Det är ju ifrågasatt. Det är klart att detta leder till många frågetecken om framtiden för Putin-regimen. Han kommer säkert svara på detta med hård repression. Men det finns gränser för vad hård repression kan åstadkomma. Ja, det här känns ju lite som något av ett kulmen av ett misslyckat krig och en auktoritet ja. i gungning. Är det här första gången som hans auktoritet ifrågasätts på det här sättet? Ja, på detta sätt är det väl första gången, men det, det här var ju lindrigt uttryckt dramatiskt. För det här var ett väpnat uppror. De tog sig 300 kilometer riktigt mot Moskva och erövrade tydligen ett antal militärgarnisoner på vägen. Högst anmärkningsvärt. Normalt när sånt här inträffar i ett normalt land så skickar man ut polisen och arresterar dem, och låser in dem, men det gick tydligen inte. Hur ska man tolka det, då? att de kunde rycka fram, till ganska obehindrat? Svaghet i den ryska regimen. De kunde inte stoppa honom förrän ganska sent. Och sen började de ju vidta extrema åtgärder, de grävde upp vägar, upprättade militära spärrar gav alla ledigt och var utegångsförbud i Moskva. Så att De var ju uppenbarligen rätt rädda för honom, att det här kunde gå långt. Nu tror jag i och för sig att regimen har så pass mycket säkerhetsstryck i Moskva att de hade klarat det. Men det hade ju blivit ett elände utan gräns och betydande blodspillan om de hade kommit till öppna strider. Då vek bägge undan för den här högst, som jag tror, tillfälliga kompromissen. Som sagt, det finns betydande gränser för vad jag vet, men jag tror att om du frågar Putin och frågar Prigozjin så kan de inte heller ge några exakta svar på vad som kommer inträffa. Det är ett högst osäkert läge. Enligt Prigozjin så kunde man ta över flera militäranläggningar mm. utan att avfyra en endast. kula. Mm. Hur, hur ska man se på det? Jag tror att den kritik han riktar mot den ryska militärledningen, rätt eller orätt, för att vara inkompetent och för att ha misslyckats med det här kriget, den har säkert betydande förankring och, och, och det är ju de facto så att de har misslyckats med det här kriget. Putin startade ett krig som han trodde han skulle vinna på tre eller fyra eller fem dagar. Och var är vi nu? Med många tiotusentals döda, med inte utsikt att vinna kriget. Det är klart att det, det är mycket bitterhet som utlöses av detta. Ja, vad kommer det hända nu? Hur, hur ska han hantera det här, den här situationen? Ja, den, det vet... Alltså jag tror att väldigt viktigt nu blir ju Dels detaljerna i detta. Kommer Prigozjin att sitta i Minsk och fortsätta bedriva sitt propagandakrig gentemot den ryska militärledningen? vet vi inte. Jag tror det är sannolikt att han kommer göra det. Sen är det klart, väldigt viktigt blir vad som händer vid fronten. Har detta påverkat moralen hos de stackars ryska soldater som sitter där i sina skyttegravar och försöker försvara sig på ockuperat Ukrains territorium mot den ukrainska motoffensiven? Det är väl inte osannolikt? att de känner en viss osäkerhet och att det gör att Ukraina får större möjligheter i sin motoffensiv. Det vet vi inte. Men skulle så bli fallet så har det ju ytterligare en destabiliserande effekt på Putin-regimen under de kommande veckorna och månaderna. Zelenskyj twittrade igår att Rysslands svaghet är uppenbar. Den här händelsen kommer ju få, få effekter, precis som du är inne på, Karl. Ja, den kommer få effekter, men vi vet inte vad det är. Det är Alltså, Rysslands svaghet? Absolut. Jag skulle säga regimens svaghet. Ryssland är då 140 miljoner människor, det är rätt mycket. Uh, med en enorm landareal. Men, men regimen är utan tvekan försvagad av detta. Prigozjin det förlorade omedelbart, Putin förlorar definitivt. Mm. Du är mycket intresserad av att se hur omvärlden reagerar. Det här dygnet har ju påverkat alla, en hel värld förstås. Det var lite spänd stämning ja. här innan vi visste var det här skulle ta vägen, ja. minst sagt. Minst sagt. Men alltså omvärlden, jag tycker omvärlden reagerade alldeles rätt, det vill säga att det inte reagerade alls. Utan vad man sa var bara, inklusive den svenska regeringen, så har vi följer utvecklingen nära. Man kan inte göra så mycket mer och ska inte göra så mycket mer. För att jag tror inte Man ska skapa föreställningen att detta är styrt eller påverkat från omvärlden. De det här var, ett, det här var ett ryskt inbördeskrig. Uh, och det får Ryssland för att sköta själv. Sen är det klart att för vår del är det ju lite oroande att ha detta land i vår närhet för att uh, den långsiktiga instabiliteten i Ryssland tilltar ju. Uh, och vad detta kommer leda till... Ja, inte så mycket goda nyheter därifrån under ett bra tag framöver. Kristersson har samlat säkerhetsrådet idag. Mm. Vad kommer man ta upp där och diskutera? Det vet jag inte, men alltså, naturligt, det är, det är väl alldeles utomordentligt för det innebär att man får en samlad lägesbild. Regeringen får en samlad lägesbild, vad vi vet och de bedömningar som kan göras av de ansvariga myndigheterna i Sverige av utvecklingen. Och det är väl bra för en förberedelse för ett möjligt, inte sannolikt, möjligt agerande i olika typer av krisscenarier som skulle kunna tänkas uppkomma. Ehm, säkerhetspolitik i ett land som Sverige måste föras lite på framkant också och det gör man genom det här säkerhetsrådet. Vi följer givetvis utvecklingen i Ryssland. Stort tack, Carl Bildt för att du kom till den Nyhetsmorgon.